Hallå, videobloggen. Idag ska jag köra stand-up. God morgon! När jag filmar det här så är det lördag. Klockan är 9:30 på morgonen och jag har precis vaknat. Och den här videon gör jag i samarbete med Always. Ni kanske minns att jag för ett par veckor sedan la upp en video som handlade om keep going like a girl. Alltså fortsätt kötta som en jäkla tjej. Tjejer är bäst! Oh! Och i den pratade jag om att misslyckas. Och varför det är så himla hemskt att misslyckas. Och en av de sakerna som jag alltid har varit rädd för att misslyckas med, och som jag därför har hindrat mig själv från att testa trots att jag faktiskt vill testa det här, det är stand-up. Jag minns när jag var typ så 8-9 och jag bara jag vill bli komiker, fatta vad coolt. Men jag slog ner den idén ganska snabbt för att jag tänkte att det bara är killar som kan vara komiker. Och sen i och med YouTube och allt det här, jag tror att jag tänkte säkert 4-5 år att jag skulle vilja börja med stand-up. Jag har bokat in mig på stand-up säkert 3 gånger tidigare. Och sen avbokat ett par veckor innan för att jag får för mycket panik. Jag är så rädd att det ska gå dåligt. Men idag är det alltså dags. Idag ska jag alltså göra en grej som jag har velat göra i typ 4 år. Dags att keep going like a girl. Det jag behöver göra idag är att plugga in allting så jag kan det utan till. Det finns ett event på Facebook om det här evenemanget. Det har varit ute sedan ett ganska bra tag tillbaka. Jag filmade när det kom ut och det såg ut så här. Vad nervös jag blir. Nu är det officiellt. Jag ska köra stand-up. Det är bokat. Det är klart. Det är ett evenemang på Facebook. Det kan liksom inte bli mycket mer officiellt än så här. Och så för några dagar sedan så hade jag världens jäkla skrivardag. Jag verkligen bara satt och skrev och kom på roliga saker. Och sen träffade jag en som heter Shanti Rydvar Menon som är komiker och så pratade vi om det. Och det såg ut så här. Shanti är här och vi har fikat och druckit lite kaffe. Ja, men jag kommer att arrangera stand-up och jag kommer att ha dig som komiker. Jag kommer även ha Pernilla Hammargren och Gisela Saime, så det är 3 komiker. Fokus ska ligga på er, för vi som ena kväll inte min, men jag är den som håller ihop det på något vis. Jag har ju suttit och skrivit lite idag. Får jag höra? Och vi har liksom insett med åren att det går helt enkelt inte. Min näsa är som Bermuda-triangeln. Saker kommer in men ingenting kommer ut. Det är bra. Och du kanske tar ju tydligare fräs. Ja, just det. Fräs. Jag kan fräsa på olika sätt. Shanti ser ni mer av på lördag. Så vi ses då. Jag är så tacksam att Shanti kom hem till mig och att vi pratade lite om mitt manus, för att hon gav mig så mycket bra grejer, hur jag kan formulera mig för att skämten ska bli ännu roligare, men också självförtroende. Hon var så peppig och tyckte att det jag hade skrivit var roligt och ja, det kändes skitbra. Så att helt enkelt, woho! Följ med mig idag! Nu kör vi tjejer! Okej, nu har jag gjort mig i ordning, klätt på mig, käkat frukost etc. Vi kan tända en liten lampa. Det är alltså 4 timmar kvar, va? Åh, gud i min himmel. Här har vi mitt manus. Det är färdigt. Så gott som i alla fall. Det jag har kvar är att skriva ett avslut på det hela. Och sen måste jag lära mig det utantill. Och då måste jag ju verkligen öva så att jag verkligen sätter alla ord. Så att inte skämten bara faller för att jag har uttryckt mig fel. Det är ju min mardröm. Nej, inte min mardröm, det var väl lite att ta i kanske. Men det är ju det som kan bli fel. Det är ju det som kan göra att jag misslyckas. Sen är det ju ingen fara att misslyckas. Det är ju hela kontentan av den här videon. Men man vill ju göra så bra ifrån sig som möjligt såklart. Jag tänkte börja öva. Hej allihopa! Det där är bra, det där ska jag lägga till på slutet. Okej, nu har jag övat i 2 timmar. Men nu ska jag gå och möta upp Kalle. Han ska komma hem till mig och så ska han få förhöra mig lite. Ich bin Snappi. Das kleine Krokodil. Das ist da Kalle. Ja, hallå, bitte. Vi är snart hemma hos mig. Vad ska vi göra då? Lyssna på Snappi. Ja, utöver att lyssna på Das kleine Krokodil. Vi ska väl, men jag vet inte, Klara. Jo, jag ska öva. Ja, du ska öva. Komedi på dig. Ja, såklart. Jag har redan hört lite. Fan vad vi skrattar. Det lät som att du menade det. Nu har jag scensminket på. Nu ska vi åka till Vinterviken. Där jag ska köra. Nu är jag helt säker på att jag kan det utan till. Nästan helt säkert. Jag är rädd nu också för att jag ska känna att men det här kan jag ju, för att det ser så självklart ut varje gång jag ser det. Och sen när jag väl står där inför folk och blir nervös, då kommer jag bara... Du körde för folk på tuben. Hörrni, hallå? Nu är det stand-up. Då kör vi då. Åker vi? Kör vi. Nu är vi här. Jajamän. Här är det i alla fall, kolla. Hej!
Hur känns det? Ja. Bra, stabilt. Hej. Ja, men det ska bli kul. Jag är taggad. Nu har jag lärt mig rutan till och grejer. Vill du säga hej igen till min video? Hej. Nu är vi på plats. Är du taggad? Jag är taggad. Är du taggad? Jag är taggad. Det är fullsatt kan jag säga. Grymt. Nu kör vi. Nu kör vi. Om en liten stund i alla fall. Yay. Jag har haft lite olika frågor här och jag är då själv så att jag som är företagsmänniska och inte tänker att jag tjäna pengar på det här. Jag jobbar istället. Var inte oroliga, jag vet vad jag gör. Exakt. Helt fantastiskt. Hon har lett Melodifestivalen och nu är Clara Henry! Kul att få hej tillbaka. Det var inget skämt, men tack för att ni skrattade ändå. Det gick inte, det kom inte ut någonting. Min näsa är som Bermuda-triangeln. Saker kommer in, men ingenting kommer ut. Någonsin. Det är så det är. Jag har ju skaffat pojkvän. Ja, jag vet. Eller skaffat. Det låter som att jag har skaffat en liten chihuahua som jag går omkring och så här, bär i en handväska på axeln. Det är inte så att jag går omkring och bär på min pojkvän i en liten handväska. Nej gud. Han går jättefint i koppen faktiskt. Anyway, vad skulle jag säga efter det då? Jag har faktiskt glömt. Det här var pinsamt. Jag måste bara tjuvkika vad jag ska säga. Gud, jag är så nervös. Har ni det bra annars då? Cool. Det får ta sin tid. Men jag väntar spänt. Jag bara, vet du något mer som väntar spänt? Min ringmuskel. Jävlar, den är så tight just nu. Alltså den är som en sån som man kan skjuta giftbilar med. Det var det jag hade. Tack så mycket. Clara Henry! Fantastiskt, nu är jag framme med kameran här. Jag tycker ni är så jävla fina. Får jag ta ett kort på er? Ja. Hade jag haft minnen från scenen hade jag kunnat avgöra om jag var nära på att säga det eller inte efter Bermuda-triangeln. Men jag har inte det. Jag hade kunnat funka. Det är bara coolt att se någon som är väldigt bra på. Alltså, kul att känna någon som kan något. Ja, alla mina andra vänner är helt värdelösa. Nu är det avklarat. Jag är verkligen så här, jag är helt mentalt slut. Jag var så nervös. Alltså när det var så här 5 minuter kvar. Jag var så nervös, jag kunde inte hålla ett vettigt samtal med mina kompisar. Jag fick så mycket adrenalin så att jag visste liksom inte ens. Jag bara, darrar jag? Vad håller jag på med? Vad säger jag? Min mun pratar, jag hör inte vad jag säger. Sen kom jag av mig 2 gånger. Att jag kom inte ihåg vad jag skulle säga. Jag fick total jäkla blackout. Jag fick gräva fram mobilen och bara, förlåt, jag måste kolla i mitt manus. Men jag tror att det gick bra, publiken var jättesnäll. Publiken var så förstående. Och det var ju det enda jag kunde tänka på när jag hade gått av. När jag satte mig, jag var fortfarande så helt adrenalinrusig. Det enda jag kunde tänka på var, fan, jag misslyckades, men sen så fick adrenalinet lugna sig lite. Och så började jag tänka på att folk skrattade ju. Och det är ju huvudsaken. Jag tyckte det var så härligt när folk skrattade. Jag blev glad när folk skrattade. Eller det är ju därför jag är där såklart. Men. Så att jag får inte döma mig själv för hårt heller. Jag gjorde 2 tabbar. Men det är så himla okej att göra tabbar i så fall. Det är så man lär sig. Och jag vill ju fortsätta med stand-up, hoppas jag nu att jag ska göra. Nu har jag lärt mig att lita inte på magkänslan när den säger att du kan det, utan öva det en gång extra. Dessutom, om du ändå kommer av dig så är det okej. För att det är okej att vara nervös. Och sen fick jag veta efteråt, Sissi, en kompis till mig som var där, berättade att hon har sett nybörjare som har varit uppe på scen, som har kommit av sig och som i bara ren panik har gått av scen. Att de har avslutat allting och bara gått av. Och det gjorde jag inte. Alltså jag kunde keep going. Jag kunde keep going like a girl. Så att jag vill bara säga tack så himla mycket för att ni har kollat och för att ni har varit så himla peppiga på den här resan och på Instagram under hashtaggen. Tack så himla mycket och tack så mycket always. Jag vet inte om jag hade gjort det här än på ett par år om det inte vore för den här utmaningen. Så tack för den always. Men kompisar, ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!